Kolla i din roman hur många gånger du upprepar ordet TITTA. Jag lovar att det är ganska många gånger. Här ska du få lära dig kreativa och konstnärliga skrivregler för att göra ditt romanskrivande bättre. Nu kör vi! För några klipp sedan så pratade jag om skrivregler som innebar faktiska fel och faktiska rätt. Den här gången så ska vi prata om skrivregler som är mer konstnärligt grundade som gör att din text blir bättre. Den är inte felaktig om du inte följer mina råd, men den blir bättre. Här kommer en lista, så häng med nu. Synen är ju det sinne som används mest av oss författare. Och det är inget konstigt med det. Men det gör att vi får vissa problem för vi använder ordet titta och se väldigt ofta, Allt för ofta. Tänk på att om du har en berättare som är väldigt nära protagonisten eller om det är jag-berättare, jag-person, jag-protagonist, så vet vi ju att den här personen ser bara den beskriver någonting. Så behöver behöver inte alltid ha titta och se. Och har du det, måste du ha ordet, så försök variera det. Betrakta, kolla. Sen finns det ju ord också som överanvänds bara för att du kan använda dem. Som ordet le. Jag vet inte hur många romaner jag läser där folk ler till höger och vänster. Ransonera det! När du behöver det, så använd det. Samma sak med suckar. Folk suckar till höger och vänster. Och det gör ju dessutom karaktärerna ganska negativa. Se upp med det ordet också. Och nickar gör karaktärer ofta också i romaner. Inte heller bra att överanvända. En annan sak som du ska se upp med är när karaktärer talar för sig själva. Det är väldigt sällan vi människor talar högt för oss själva. Så det är viktigt att när dina karaktärer gör det, att de gör det på ett sätt så att det blir trovärdigt. När man är berusad kanske man talar med sig själv i högre utsträckning än annars, eller när man gör illa sig själv. Likaså använda egennamn. Det är väldigt orealistiskt att folk använder varandras egennamn hela tiden. Tänk på det själv i livet efter att du sett det här klippet. Men i romaner där kan det vara “Hur mår du, Lars?” “Jag mår bra, Tommy. Vad kul, Lars.” ja, Men snälla nån, ta det lite lugnt. Då. Jag har sagt det förut, adverb efter replik, skär ner på dem. Använd dem några få gånger när de behövs. “Sa han leende. Sa hon argt.” Det blir mekaniskt. Använd inte heller främmande språk, ett annat språk i för långa passager. Om det är så att karaktär pratar arabiska, eller om det är så att de pratar engelska, eller franska, eller spanska eller vad det nu kan vara. Låt dem säga några ord på det språket. Sen får du hitta ett sätt, till exempel, att skriva “sa han” på arabiska. “Sa han” på franska. Han fortsatte på franska och sa, och så skriver du på svenska. Jag har varit inne på det förut, men använd i huvudsak “sa” eller “frågade” som verb efter replik. Var inte för uppfinningsrik. Vi behöver inte hela tiden nya verb efter en replik. Det blir också mekaniskt. Till exempel, “Hej, vad är det för dag?” log hon. “Det är tisdag”, påstod han. Ett vanligt fel bland många författare är att ge för mycket information i en och samma mening. Och det låter skrivet. Det låter inte som att det här är ett karaktärerna som tänker eller pratar. Så se upp med det. Dela hellre upp i fler meningar. Om du har en lång replik, Låt ändå replikinnehavarens namn framgå ganska tidigt i repliken. Alltså, vänta inte till slutet av den långa repliken för att avslöja vem det är som säger det här. För det blir jobbigt för läsarna att försöka lista ut replikinnehavaren. Utan lägg in det direkt i den långa repliken efter första meningen, typ första satsen. Hej, jag skulle vilja prata med dig, sa Det har hänt några saker på jobbet och du är nog den enda som kan lösa det här, tror jag. Eller vad tror du själv? Som ni såg så stoppade jag in replikinnehavarens namn efter första meningen. Skifta inte mellan en allvetande berättare och en berättare som ligger nära protagonisten. Det blir svårt att läsa en sån skiftning. Och tänk på att ordet log, han log, om vi ska vara nära och i protagonistens huvud och helt plötsligt så står det han log. Det känns som en allvetande berättare. Det är sällan jag som person tänker att jag ler. Ett leende, det är ju någonting som andra ser. Var också försiktig med citat när det inte är replik eller kursiv stil eller fet stil. Oftast behövs ingenting av det här, men använd det när det behövs. Låt läsaren själv få veta vilket ord hon ska betona i läsningen. Och slutligen, små ord som ju, så, då med flera. De kan oftast strykas helt. Använd dem när du behöver det. Nu ska du få göra en övning. Nu kommer en text som jag har skrivit som innehåller många av de här felen. Ditt uppdrag blir att rätta texten. Jag sätter inom citat eftersom det här är konstnärliga eh, avvägningar vi ska göra. Vad kul att du kunde komma Sune. Det är alltid roligt att träffa dig eftersom du ju har så många magiska trick som är så fascinerande, sa hon insmickrande. Jag känner ju samma sak, Julia, men hur många år sedan var det vi sågs? blinkade han tillbaka. Ja, hoppas du kom till insikt med några saker här och kan rensa ut några av de här grejerna i din roman. Lycka till med den!